Innan vi får lite eftersnack så tittar vi på höjdpunkterna. Det var alltså Falkenberg som tog ledningen efter den där behärskade vänster bredsidan från lagkaptenen David Svensson. Det var i minut 27. Och Falkenbergs första halvlek, den var ganska bra. Men i minut 42 så hände det där. Och det vänder matchbilden totalt till Kalmars fördel. Antonsson med 1+1. Idag, det är han som är nyckeln till framgång på något sätt. Jonathan Ring var det med vänsterskottet i stolpen. Antonsson var framme även här. Så fort det en lättare doft av målchans, då finns Antonsson där. Det där gjorde ju Ring väldigt, väldigt bra. När han tog sig förbi på ett väldigt klurigt sätt, Tibor Josa här. Den rörelsen är fin. Och så är han där med en tå då, Antonsson. Och på något sätt så får han in bollen. Falkenberg gjorde ett försök. Och hade ju framförallt den här möjligheten. Pelvas. Sopren. Men Olle Söderberg, i viktiga lägen så stod han för viktiga räddningar. Ny räddning där på Krisanovic.